hälsan allihopa. Idag tänkte jag göra en 10 saker som stör mig mest, så vi kör! Den första saken jag stör mig på är när man ska sova och man är skiträdd. Nummer två. När min mamma kyssar åt mig hela tiden. Mamma, har du sett den här jätteroliga videon när en hund och en katt ut? Tilda, ser du att jag sitter och söver din lillebror? Okej, har du sett den här videon när? Du får ju viska. Okej, har du sett den här videon? Men Tilda, hur många gånger måste jag säga till dig att vara tyst? Men jag är ju tyst! Kan du vara tyst då? Nummer tre, fjortisarna är min klass. Alltså Tilda, alltså vet du hur grym tönt du är, alltså. Jag, och dina kläder, alltså jag tror, nej. Jo, alltså jag har en utanpå tröjan för att jag vill att de ska synas av mig. Beo, från Victoria's Secret, och det är liksom så här glitter på den, och så är det så här metallband mellan, och dessutom sen från Victoria's Secret, om jag inte redan sa det. Sa jag att jag kommer från Victoria's Secret? Men eller var det håll i sig? Jag okay, vet inte, men... Hej då! Nummer fyra. Jag har dock inte sålt majblommor. Men jag hjälpte mina klasskompisar att göra det. Typ Lollo. En kille från min klass också. Och så köpte jag från vår klass också. Så jag hjälpte till lite i alla fall. Men i alla fall, det är när sådana som jag stöter på mina kompisar, kunder som är väldigt dryga. Ja, hej, vill du köpa en... Hej, hasel eller majblommor? Jo, det är fast om jag ger dig dricks nu, får du dricksen eller går det till barnen? Jo, ja, men alltså, va? Jag tycker inte ni barn som har ni allt ni behöver förtjänar ingenting. Nej, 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 usch, usch, tvi. Nummer fem, äckliga människor. Ja, och så. Oj, låt mig hjälpa. Aj, tack för att du hjälpte mig. Ja, men det var så lite. Jo, det är så att jag tog bort min tandställning bara för att alla tyckte det var så töntigt. Kolla själv. Ja. Nummer sex. Fitnessreklam, fitnesstidningar, fitnessmänniskor, fitness. Hejsan allihopa. Jo, kolla här. En tidning. Det är hur man får bästa bikinimagen. Att jag håller på att göra en träning som är att man går ner 15 kilo på en vecka. Fattar det, vad himla grymt. Jag kommer bli jättesmal. Jag är redan så här fitnessmänniska, för jag har liksom så här redan sexpack om jag springer bak lite. Kolla, jag har ju redan sexpack. Men jag tänkte att det är nog bra att igen gå ner 15 kilo till. Nummer sju. Min fantasi. Ja, alltså jag blir rädd hela tiden. För vad som helst, när som helst, hur som helst. Och vissa dagar kunde vara värre än andra. Nummer åtta. Folk som ljuger. Jo, hej. Jag undrar bara ifall... alltså, min kompis sa att du hade snackat skit om mig. Alltså, är det sant? Va? Nej. Har inte alls gjort. Men det har jag inte alls gjort. Vem har sagt det? Alltså... Hon har snackat jättemycket skit om dig. Nummer nio. Mobbning. Alltså, det stör mig så jättemycket. Så fort jag ser någon mobba någon händer det här. Det är dumma. Men vad gör du? Det är så dåligt. Nummer tio. När man glömmer bort vad man ska typ säga eller fråga det. Vad sjutton det nu kan vara, bara man glömmer bort det. Vi ses i nästa video, hoppas ni tyckte om den. I sådana fall gilla, kommentera, sprid, likea, och om ni sprider mig
Och då blir jag så glad för att då får jag mer prenumeranter. Då får jag mer prenumeranter. Det är helt enkelt så. Hej då!